Come fly with me, let's fly away. If you can use some exotic booze, there's a bar in far Bombay. Come fly with me, let's fly away. Come fly with me, let's float down to Peru. Jag heter alltså Lennart Kristiansson och jag har en hobby som är radiostyrda modellflygplan. Och det har jag hållit på med i 25 år ungefär sådär. Jag ägnar nog egentligen väldigt mycket tid åt min hobby eftersom jag har förmånen att få sitta här inne nu och nära till. Och man går till och från och kollar lite på tv, bygger lite, går ut med hunden, bygger lite till. Och att det är tidsmässigt svårt att säga, men säg att jag säkert en 7-8 timmar i veckan. Absolut, det blir det. Hur man bygger. Alltså det är också, man kan ha olika, det är olika delar där också. För man kan köpa en låda med färdigutskurna balsadelar som man klistrar ihop efter en byggbeskrivning, så finns i lådan. Allting är utskuret och klart. Och då går det ganska förhållandevis lätt att bygga i alla fall. Och i mitt fall så bygger jag ifrån en ritning. Ja, det är spännande. Det är ju att konstruera någonting som dessutom flyger alltså. Och hela den processen. Och bygga och konstruera. Sen roligt att flyga. Man träffar mycket kompisar i hela Sverige. Gubbar i min egen ålder som håller på med modellflyg. Och överallt i varenda stad så finns det ett modellflygfält och en klubb och likasinnade. Så vi har väldigt roligt tillsammans också. På sommaren då bor vi med husvagnen på ett modellflygfält nere i Halmstad. Och där är ju väldigt mycket folk vi känner och vi har trevligt tillsammans och pratar flygplan och häcklar varann och vi grillar och vi dricker pilsner och vi flyger och har kul i största allmänhet sådär va. Alla modellflygare har skadat sig, mer eller mindre i sina fingrar. Och det händer lite nu och då att man är lite försiktig och får in handen eller fingrarna i propellen och då uppstår blodvite. Normalt sett så blir det stora jack och blånsprutar. Och det senaste det var väl när jag kapade det där fingret. Så. Om man inte skadar sig då, och lite är på fingrarna, då är man ingen riktig modellflygare. Alltså. Så är det bara. Det händer ju faktiskt lite nu då att man går i backen. Det är det va. Och det känns ju i hjärtat när man har ägnat x antal timmar och bygga en flygplan och lägga ner själ och hjärta och få det vackert och fint alla vis och så går det i backen. Det svider lite grann. Jag kommer nog hålla på så länge jag har synen med mig och så länge jag inte får Alzheimers och sådana där andra ålderskrämper så att säga. Så kommer jag nog hålla på både bygga och flyga. Ja. Man blir aldrig för gammal. Då är det något fel alltså. När man inte kan leka längre, då kan man lika gärna gå och sätta sig i stolen och lägga fötterna på bordet. Alltså. Leklusten måste man alltid ha kvar. Absolut.